Vi välkomnar upp Karin Ernberger på scen. Kom in i mitten. Välkommen. Ja, du får, ja, vi har ju inte träffats, men du får en kram ändå. Jag hörde att... Ja, är det så? Ja, du måste ha en mikrofon. Får du det? Varsågod. Så. Tack. Vi presenterar dig som industridesigner och du håller på att doktorera på KTH. Ja, precis. Jag doktorerar i design och genus. Du har ju varit borta på seminariet och pratat... Har ni pratat genuslabb? Har ni pratat... Lite grann. Ja. Det hanns inte med helt och hållet. Men lite grann har vi varit inne på genuslabbet. Och så vet jag också att ni har pratat om könsmärkt mat, om jag uppfattar det. Precis. Och då, vi ska nämna genuslabbet, men eftersom vi ändå har sagt könsmärkt mat nu så måste vi nästan berätta. Vad är könsmärkt mat? Vi har ju smakat och ätit den här lammen vi åt nu. Ja. Just det, precis. Vad har vi för genus på den? Nej, men alltså jag är ju designer. Jag är industridesigner från början. Och jag jobbar med genusperspektiv på design. Och jag kan ju se att många av produkterna runt omkring oss är väldigt könskodade. Alltså man riktar sig mot kvinnor eller män. Och jag började bli lite intresserad av att kolla på mat när jag skulle hit ner. Och såg då när jag började bildgoogla på manlig och kvinnlig mat att det finns ju en tendens att... förutsätta att kvinnor då gillar sallader, frukter, desserter. Medan män då kanske föredrar pizza och kött. Och det här är ju ingenting nytt utan det här är ju någonting som är ganska så här, etablerad diskussion. Ändå. Jag kan säga så här att om man går ut, om man har en fisk och en kötträtt i handen och så går ut till ett par i restaurangen så kan jag säga att 99 gånger av 10 så är det, eller 100 så är det kvinnan som har fisken och mannen som har köttet. Eller ja. Upplever inte, ja, det, är ju ja. Så, det är så det precis. Är. Men har du gått djupare i det? Har man kollat, är det något som man, att mannen vill ha köttsmaken och kvinnan vill ha fisk? Eller, vad? Eller är det socialt betingat? Jag tror att det är socialt betingat. Alltså jag har ju tittat på även på mat som riktar sig mot barn och där är det ännu värre. Alltså jag hittade chipspåsar. Det var precis samma innehåll. Det var chips med paprikasmak. Där man då riktar sig mot tjejpåsen så står det sweet paprika. Medan killpåsen så står det då wild paprika. Så att jag tror att det här, och samma sak när man tittar på yoghurt så är det liksom en tiger på killyoghurten och en prinsessa med en frukt i handen på tjejyoghurten. Så att jag tror att det är någonting som är absolut socialt beteende. Jag står här och jag älskar kött till exempel. Är inte jätteförtjust i sallad så att... Det är klart. Men även våra smaker undermedvetet. Ja, men det handlar ju inte om smaker. Det handlar ju mer om sallad tror jag kopplat till kroppen och en sund hälsostil och liksom hela den här smalhetsen och så vidare. Mm. Så att, och jag menar, det ser man ju LCHF som har blivit så populärt så är fler tjejer som har börjat käka kött. Så att det där är bara bluff och båg. Ja, det är jätteintressant. Vi pratar ju om det när, om kockar, om man kan se på en tallrik om det är en kille eller en tjej som har gjort den. Ja, just det. Intressant. Och det är ju jätte... Vi anser ju att man inte kan det. Nej. Efter den här semifinalen vi har haft nu, eller efter den här semifinalen och finalen, så tycker jag nog inte vi kan se det. Jag tycker nog att det har varit ganska jämnt. Och hade man kunnat se det så kan man ju också fundera över liksom vad... Alltså vi växer ju upp i olika miljöer ofta och vi prisas för olika saker. Så det hade ju inte varit så konstigt kanske om det hade varit... skillnader. Men därmed är det inte sagt att det behöver vara biologiskt betingat på något sätt. Nej, precis. Men du kom ju in i Årets kock och det var så du har kommit in i det här sammanhanget egentligen genom ett projekt som heter Genuslabbet. Mm. Och där bland annat du, Anders, har varit med. Kan du berätta vad det handlar om? Ja, men det var en satsning från Vinnova, ett projekt där många olika branscher deltog. Det var spelbranschen, restaurangbranschen, byggbranschen och så några fler branscher. Där vi jobbade med normkritiska metoder i innovationsprocesser. Och innovation är ju någonting som många kanske kopplar till en ny teknisk lösning eller produkter. Men innovationer kan ju handla om service, det kan handla om organisation, det kan handla om budskap och så vidare. Så vi träffades några gånger och coachade emellanåt också. Och då handlar det ju väldigt mycket om det här att inte utgå ifrån... För ofta så är det ju så när vi ska innovera någonting, att man utgår ifrån hur saker och ting ser ut idag. Och då reproducerar man ju de värderingarna också som vi kanske har med oss sedan 20 år tillbaka i tiden. Eller ännu längre. Och vad vi gjorde det var att liksom jobba, stanna där man är och ifrågasätta varför ser det ut så här från början.
Vi är ju en bransch då, som har slagit väldigt mycket då, sista åren. Vi uppmärksammar ju att det bästa teambildningen är ett kök. Det är ju den här blandningen mellan man och kvinna som jobbar sida vid sida. Det är oftast då man får bäst resultat. Man har ett team som mår bäst. Så vi har ju jobbat ganska hårt för att få in då tjejer i branschen på alla nivåer. Och då pratar du just om de här schablonbilderna. Om du sitter utifrån då med dina ögon, vad ser du då? Det här anses ju som vara en mansdominerad bransch. Mm. Vad kan du se i det? Ja, precis. Jag som står utanför restaurangbranschen och inte har insikt. Nu har jag fått lite insikt och kan se att det finns en annan idealbild inom branschen. Men utifrån så har ju jag haft en bild av kocken som manlig, burdus, självständig, jobbar själv. Alltså den här mediala bilden som finns. Jag har ju liksom sett Plura och Per Moberg framför mig liksom och refererat till det när jag har tänkt på kockar. Men det vi kom fram till, eller vi pratade om, vi frågade så att det då enkelt, varför finns det så få kvinnor och tjejer i branschen då? Mm. Och så höll vi på att vända och vrida på detta. Men det som var det intressanta tyckte jag, det var att det är ju egentligen inte vi, kanske primärt i branschen, som sätter de här normerna, utan det startar ju långt, långt tidigare då, när man pratar med sina barn, man ritar en kock, då ritar man ju en manlig, en snubbe med kock med, så man ritar inte en bullmamma om man ska rita en kock. Så frågar man alla människor som är utanför vår bransch, frågar man dem, vad är en kock? För dem är det ju en man med hög kockmössa. Ja. Så att vi tror egentligen att det är vår bransch vi håller på att strula till det, men det är större problem än så. Det börjar ju långt, långt bak. Men det är det jag menar med den här mediala bilden som börjar redan i barnböckerna. Och det finns många branscher som har problem med det. Men alltså, om man tittar på symboliken, jag menar, årets kock har, är det inte en logga, liksom ett manshuvud? Det kan handla om varumärken som använder manliga kockar liksom för att höja statusen på produkten. Så att det är klart att det spelar in. Vi har ju med oss den bilden från att vi växer upp. Liksom. Jag såg en liten parentes. Nu den senaste då, 100 bästa kockarna i världen då, listade de nu nyligen. Och då var ju Elena Azak med på 89:e plats. Men det intressanta var att det var ju män hela vägen då. Mm. Och sen så står Elena Azak på 89:e plats tillsammans med sin far i namnet. Just det. Det var lite intressant. Att hon kunde inte få stå själv ens där, utan pappan var tvungen just att med. Just det, liksom, och liksom stötta upp henne på något sätt. Lite. Ja, det nämnde du också när vi pratade i bildtermer. Mm. Så sa du, en kock avbildas ju på ett visst sätt och en kvinnlig kock på ett annat sätt. Ja. Jo, nej men alltså då kommer vi ju återigen in på det här med könsmärkt mat. Alltså jag tycker att det finns en tendens att manliga kockar, de kan få styra och ställa lite som de vill i köket och slafsa och det är inte så noga med hygienen och det är mycket kött och det är bankande och det är liksom men du vet, så här ganska tunga industriella redskap, medan tjejer kanske står och vispar lite lätt och gärna gör desserter eller förrätter. Och det är liksom helt annat. Kläder. Ja men precis, det är liksom någon slags 50-tals ideal liksom, som reproduceras där. Så jag tycker, alltså, om jag ska vara, liksom, utgå ifrån mitt perspektiv, så tycker jag att det finns en jättestor skillnad där. Och det är där man ska, om man nu bara lite snabbt nu, för nu ska vi gå vidare tyvärr. Mm. Om man skulle vilja förändra det, för det är ju någonstans, jag tycker vi i Sverige har kommit väldigt långt i en vilja att förändra det. Vad kan man göra? Är det där roten, vi ska börja sätta in fler kvinnliga kockar och fler manliga kockar i sitt rätta sammanhang. Nej, men jag tror på det som du sa, att det finns studier som visar då att två stycken, en av varje kön som jobbar tillsammans, så att det ger ett väldigt gott resultat. Jag har hört andra som jobbar med att liksom lyfta fram personalen och lyfta fram kockyrket som ett teamwork istället för den här liksom individuella, självständiga kocken som jobbar 24 timmar om dygnet och som klarar allt möjligt. Jag menar, det är ju verkligen ett teamwork och det är också någon slags liksom lärlingstradition som finns där någonstans i början. Och jag tror att sådana saker måste lyftas fram lite grann. Jag tror att det kan liksom dekonstruera den här bilden, den här stereotypa bilden som fortfarande är väldigt stark av kocken, utan att man förlorar på det. Mm. Det här, och din avhandling kommer ut om 1,5 år. Hoppas jag. Hoppas vi. Och då kommer vi väldigt gärna vilja ta del av det. Ja, vi kanske ses, jag skickar igenom en kopia. Ja, gärna, tack. Med gärna. Och nu har du haft ett seminarium så vi kan inte lyssna mer på dig. Men tack snälla för att du kom hit. Tack snälla. Lite insikt i alla fall. Jättekul. Tack Karin, jättetrevligt att komma. Tack så mycket.